Ja, här kommer TV och vill höra hur det har gått idag. Berätta. Det har varit bra. Har det varit bra? Ja. Vad har ni gjort då? Vi har åkt skidor. Åkt skidor? Vad säger du, Vera? Har du åkt skidor? Ja. Vad är det för skidåkning då? Slalom. Är slalom? Är det inte storslalom då? Jo. Ja, storslalom. Berätta om åket då. Vidare på första plats. Åkte du inte då? Jo, det åkte. Vad gjorde du då? Jag åkte med pinnarna. Ja. Sen då? Ja. Sen i mål. Mellan pinnarna och sen i mål. Ja. Var du nöjd med åket då? Ja. Berätta då, var det jobbigt, svårt eller? Nej. Var det kung? Jo, säg att det är kung. Jaha, var det någonstans där man behöver tänka till lite extra? Det var det inte. Vad säger Vera, var det? Nej. Var inte det. Vad säger Elvira då? Var du snabb eller? Det gick ganska bra. Ja, hur bra då? Hyfsat bra eller bara bra? Bra. Var det någonstans där det var svårt för dig då? Ja, i slutet så är det en jättetajt köp. Det är det? Ja. Vad hände där då? Man kom lite sent. Okej. Okay. Men löste du det då eller? Ja. Hur då? Jag la på tidigt tryck istället. Ja, vad bra. Härligt. Vill du hälsa till någon då? Ändå? Min mamma. Ja, bra. Du hälsar mamma. Bra jobbat. Vi kollar vidare, nu finns det mer intervju. Agnes, berätta om åket. Det känns bra. Hur bra? Hur bra? Hur bra? Jättebra. Jättebra. Var det någonstans att tänka till? Nästan start är nummer 35, Savannastrand. Ja, var det svårt där? Lite. Ja. Men du är nöjd? Suveränt. Här kommer Tindra. Nyck Tindra. Ska vi höra vad Tindra säger? Var det svårt Tindra? Eller var det lätt? Va? Var du anfådd? Bra jobbat. Där har Savannah Strand startat. Hon följs av nummer 36, Ella Granström. Mot mål har vi nummer 34, Devin Lundgren. Ingår i mål på ny bästa tid till 42,79. 42,79. Vi har Savannah Strand i banan och på start, Ella Granström. Devin, var det svårt? Nej. Var banan lätt? Ja. Berätta om åket då. Berätta om åket. Men det var bra. Är du med då? Jättebra. Tog du upp höjd någonstans eller? Lite i branten kanske. Ja, men det var inget svårt. Nej. Var du, hur besiktade du då? Besiktade bra. Ja, bra. Ja, men grattis då. Bra jobbat. Savannah Strand. Savannah, berätta om åket. Gick bra. Ja, berätta då. Vad gjorde du? Kantare. Kantare? Ja. Snabbt eller långsamt? Snabbt. Ja, bra. Är du nöjd med åket då? Ja. Super. Grattis, bra åkning. Där har vi startat Olle. Han följs sen av nummer 41. Man kommer inte. Nu tar mål här.